sätt. Står water. Jag har gått på dans. Min
nästa sak är att jag har blivit mobbad när jag gick i 6 år till 3 tror jag, 4, jag kommer inte exakt ihåg, så det var inte så kul. Så att jag hade, eller att det var
försökt sluta dricka zero. Det är ingen fakta, men jag är klar med mina fakta. Men bara en allmän grej. Jag dricker Nocco ibland. Men det är för att jag typ försöker undvika aspartanet. För att jag blir så hungrig av zero. Och ja, det är inte bra för mig i alla fall. Så att jag försöker undvika det. Och sen dricker jag det ibland. Bara när jag verkligen, verkligen vill ha. Och försöker undvika att dricka det i veckorna. Och begränsa det. Sof.